Okej, okay, Nyköping. Det kan vara lite intressant. För där har jag fan varit i skola. Ja. Jag ska hitta. Hyfsat ändå. Nice. Så easy på det här. Det vet vi ju som förut. Fan, jag skulle kunna få 25 000 nu. Eller? 26 sekunder. Ja, 25 000. Det kan vi ju glömma. 2 minuter. Ja, de har ju kört det här 100 gånger. Ja, vi provar. Ingen tid. Nej. Okej. Här känner jag en del. Det är ganska stort Nyköping ändå. Och hamnar mitt ute i ingenstans nu. Skämtar du med det? Nyköpings OK. Klubbstuga. OK. Ja, jag var till ingenstans. Det ligger mitt ute i börsen. Okej, här har jag inte varit. Står någonting här för sig? Vad gör inte det? Ja, det är fan vid motorvägen tror jag. Det är fan motorvägen. Här är motorvägen ut till bortåt. Ja, då vet jag fan vad jag är någonstans tror jag. Nu ser det rätt stort. Ska vi se här. Oxelösund. Till Stockholm var det? Var till Stockholm alltså? Här har gått. Gripen. Då är det fan inte där. Det måste vara ett annat hållet. Det måste vara någonstans. Nej, jag vet inte nu. Vi kollar vidare då kanske. Okej, det är inte där man svänger av. Eller? Jag har byggt om så jävla mycket här alltså senaste tiden. Jag borde kunna hitta det här. Det måste vara där alltså. Men fan, åk inte Stockholmsvägen för mig. Här någonstans. Ja, exakt. Här är fan klubbstugan. Vart var jag? Vart klickar jag någonstans? Där nere. Okej, jag gick för långt ner. Där klickar jag. Men det här är jag ju nu. Mittemot här. Den här vägen är jag på nu. Då är jag fan där uppe precis då måste jag vara. Jag måste vara här uppe då ju. Eller hur? Jag var inte chansas. Svarta vägen. Heter den här? Det gör det där jag gör. Jag vet vad den här vägen heter. Man står den här, och står den här vägen. Den svarta vägen, okej. Okay. Ja. Chans att jag är där uppe då. Måste ju vara där. Jag stod inte. Vi går tillbaks. Här är huset ju. Det står Nyköpings OK klubbstuga. Ja, det är precis där ju. Ja. Vi kör det där. Sist vid entrén där. Sitter jag står nu va? Jag stod inte där va? Jag hade kunnat fått 0 meter, men okej. Kör, vi kör här också. Okej, mitt inne i stan. Den är hemma då. Gör jag inte. Fem, tolvan. Ska se vad fan jag är någonstans då. Det är ganska stort då det här. Jag har inte varit överallt. Liksom. Jag har bara gått min vanliga väg till bussen och så vidare liksom. Okej, jag är där nere alltså. Jag är nere vid någon restaurang vi käkar på ofta. Busstationen någonstans. Centralstationen. Vad heter skiten där? Var står han någonstans? Vid 3512. Hur fan, kolla. Det är precis där, eller hur fan är det? Ska jag chansa igen, eller? Jag måste kolla ordentligt. Mm.
Fruängsgatan och Borgaren. Ja, det är precis här. Tillbaka till start. Jag har ett hus där, precis i kurvan där då. Vad står det här? Precis vid den här. Så står här precis då. Där. Eller? Jag måste stå där. På den här vägen stod jag väl inte på, va? Nej. Skitsamma, jag fick 5000. Fan, kom igen nu. Jag har jinxat mig själv. Fuck också, jag jinxar mig själv igen. Här känner jag inte igen mig. Aj, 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 jag jinxar mig själv. Står på den här då? Står någonting här viktigt eller? Oxbacken står det. Jag vet inte vad det är. Är det utbackat på kartan eller? Kanske det är. Typ så här område liksom. Vi kollar vidare så jag känner igen mig någonstans. Vad jag ser på målen. Oxbacken, det är inte Oxbacken alltså området. Ja, nu kanske det finns någonting här ändå då. Men från hur stort det är då. Mycket jag måste zooma in liksom. Det kan vara sådana här håla liksom. Naturskola. Vad stod det här? Söra. Nyköpings, du måste vara utanför. Nyköpings scoutkår. Det är inte bara här någonstans. Det kan ju vara precis var som helst. Men vill ni gissa på att jag är på gamla vägen då, typ? Typ, det kan vara på den här vägen till exempel. Det här är fan, jag har aldrig varit någonstans. Nej, tillbaka till start igen, ta andra vägen istället. Hitåt. Ja, Oxbacken, var ligger det då? Nej, det var utanför någonstans. Det är inte ge mig alls. Där är Runtuna, fan av mig. Där är Runtuna. Då åker jag på den här vägen alltså. Du ser ju lite energitväg där i så fall. Om jag inte är någon annanstans för sig. Fan, mitt ute ingenstans just nu. Men om inte centrum är neråt där, precis, då måste jag vara på den här vägen. Då måste jag vara här någonstans då, på den här vägen någonstans, eller? Harry. Harry, det är en liten skithål alltså. Här är rondell också. Jaha. Det är mig där uppe, eller? Jag är inte va. Här står det och kör väg. Vad står det? Stenboxvägen. Det kan vara en stor väg där, eller hur? Det är den som går här, va? På rondell. Det är inte på den här vägen. Här kan jag hålla käften för att sluta jinxa mig själv. Det är så att det gick jävligt bra. Typ. Nej, det finns inte med någon som heter Stenbackavägen här.
Stockholmsvägen, där står det någonting, Stenvägen, den är fan mindre alltså. Stenbovägen, heter det inte så? Stenboxvägen. Stenbovägen, måste ju gå ihop med Stenbockavägen, eller hur, eller? Kan vara på den här vägen då, som jag tittade på förut. Jag har ingen namn på den vägen. Finns det några rondeller då? Jag får göra som jag har sagt hela tiden. Jag får åka upp här och kolla om jag känner igen mig. Jag fick inte Oxbacken för. Jag är på helt fel ställen eller? Jaha. Här är ett stort jävla köpcenter ju. Här är vi motorvägen då eller? Här är vi motorvägen. Ja det är det. Här har jag varit. Nyligen. Nu kom, åkte från. Vi åkte ner till. Vet du. Bilar lite grann neråt i landet. Åkte till Ullared bland annat. Då var vi här inne på Rusta bland annat. Syns jag ska köpa någonting. Ja bra, då vet jag att det är motorvägen igen då. Fan det var inte så långt ifrån då. Jättelångt ifrån där jag har klickat i varje fall. Det är samma A40 igen som förra gången. Vad är det då? Ja va? Eller vänta, är det? Det måste vara här. Här är Stenboxvägen också. Bra, tack för det. Nu är jag uppe på den här vägen alltså. Vad heter vägen sen då? Oxvägen har vi här, ja. Det är Oxbacken här borta något då. Då får det ta slut här borta. Det finns inget som heter Ox så fan. Jag kan se Oxbacken. Jag vet vad vägen heter nu eller någonting. Men här i alla fall här någonstans nu då. Vad börjar jag någonstans? Harry stod någonting. Där har vi Harry, precis. Kan jag vara på den vägen då? Vi ska se vad heter den här vägen då. Båda namnen på båda vägarna vore trevligt. Vägarna. Runt hela vägen. Åker jag på nu. Runt hela vägen. Jag åker på den här vägen. Alltså, det är jättesvårt att veta då. Vi hade någon sån grej också. Något annat, men det var ju inte alls någon annanstans då. Någon kår någon slag va? Jag vill säga någonting. Vad heter den här vägen då? Jag vet inte vad den vägen heter heller. Så jag kan lokalisera mig. Boxängs vägen, den går där ja. Precis, då är jag där nu. Ja, kan du läsa bussplatser då? Var bussplats uppåt annars? Åh, vilka små vägar det var här. Men du har vägen där, okej. Okay. Då är det andra hållet nu. Det är vridet fel håll mot vad jag tänker. Men okej, okay, där är bussplatsen också. Jag ska se här, tillbaka till start. Det är bussplatsen och Murarvägen, eller hur? Stopp till den här vägen. Jag stoppar den här vägen då. Men jag kommer så nära. Stenborgsvägen. Nu fan klickar jag enkelt här alltså. Där alltså. Bussplatsen där och den vägen är mitt emellan Murarvägen. Ja. Och så står här då. Det var start. Ja, jag står precis för den vägen. Titta vad kul när man hittar stället mitt emellan där. Ja, precis där ska jag stå. Stenvägen, bussplatsen, Mineralvägen. Ja. Stort tid, men fan. Man ska titta runt ofta. Man ska titta runt på en gång. Man tror att det är proffs liksom. Jag måste titta runt enkelt så hittar McDonalds såna grejer. Okay. Åh, mitt. Det är något nytt centrum säkert var eller något. En ny håla. Okej. Okay. Textilvägen. Ska jag göra som proffs. Textilvägen och. Du kanske kommer ihåg. Tygvägen och textilvägen. Ja.
Därifrån kom jag typ. Kommer jag att hitta de vägarna, men jag måste hitta stort nu. Mitt ute är ingenstans. Eller? Känns som jag är i Nyköping nästan, va? Nej, jag skulle tro att det ligger inte där någon. Ja, jag fick för att det låg här någonstans. Där är Eskilstuna, ja. Och Malmköping också. Var det där jag stod där? Ja, 53an. Ja, på den här vägen alltså. Kommer snart. Flen stod inte med i och för sig. Det är frågan där då. Nyköpingsån. Var ligger den då? Det måste ligga mitt i ån, mitt i centrum. Det här är Nyköpingsån, det här det måste ju vara. Vi åker över Nyköpingsån. Kan vara här då? Just nu. Det känns ju lite udda alltså. Och har vi någonting i närheten här som man kan känna igen? Nej. Vad heter den här vägen då? Harry. Jag är Harry. Harry. Bra, jag är Harry. Fan, det kanske är här då. Åh, jag ser inte vad skyltarna heter. Eskilstuna vägen. Fan, det är där alltså. Jag är där då. Eskilstuna vägen står det där. Ja. Vad heter den här vägen in där då? Åh, vad ser den? Typ H. Hassel, nej, jag kan inte få den alltså, här är det. Det kan vara åt andra hållet, det kan vara tjej här borta, här uppe. Jag tänker alltid fel, där, där. Här är svägen så där, då är jag här nu då. Och var kommer jag ifrån då? Vad tittar jag på för förut? Ja, in på Harrisvägen då, uppevånligen. Bra då. Vart start igen, så. Det är tyg. Det heter tygvägen och allting. Tyg och någonting mer heter det. Det måste vara här uppe i hålan här någonstans då. Kom ingen annanstans sen. Här, tygvägen och vad mer? Tygvägen och textilvägen, va? Var det inte det? Hur fan hette så? Bodinvägen. På din vägen är jag där nu alltså, eller vadå? Det här är svårt ändå alltså. På din vägen in där. Ja, kanske är det på din vägen in där. Ja, det här är inte lätt alltså, jag gillar inte det här alltså. Det är sjukt lätt för er. Jag är på tygvägen, yes. Ska se om jag verkligen är rätt så att det vinklar så fel här nu. Tygvägen åker in på Bodinvägen. Tygvägen. Du ser, jag är fan inte där då alltså. Då är jag här borta. Här borta nu. Ja, du ser, det är fan inte lätt alltså. Jag ska söka mig. Det är ganska lång väg där. Kolla om det finns någon nummer på husen också då. Även om ni inte ska gå efter det, men... Finns ingen 15 här som sagt, va? Vänta, jag är högre upp. Vänta, jag är högre upp. För fan, jag är inte där. Vänta, vad fan är jag någonstans? Det måste ju vara här jag är nu, eller hur? Det måste ju vara mitt emellan byvägen alltså. Han tappar bort mig. Jag är här uppe nu ju. Här är jag nu. Hittar 15 här då. Det gör det fan, men jag står inte 15 där något. 16. Dumblick.
Jag måste fan vara där alltså. På din vägen. Går in där. Ja, på din väg går in där också. Just det, precis. På din väg går det här, så går den in där. Ja, det här är... Jag gillar inte det här. Det är svårt. Tygvägen är på nu. Jag står alltså här nu, precis. Det står inte riktigt det där. Ah, det här är inte lätt. Där står jag nu, ja. Jag åker in på betygvägen. Jag står där nu. Nu har jag klickat hit. Måste vara det. Ja, jag chansar. Måste vara där. Det kan säkert vara skitenkelt för er proffs, men fan, jag är svårt med den här vägen alltså runt omkring. Men jag klarar den en meter. Sista nu då, kom igen. Så kan jag få 25 000? Det lär jag få, för nu står jag mitt i centrum. Jävlar vad nära, länge sedan det var jag fick det då. Låg inte flytta på mig eller? Är det kaxigt det eller? Rådås och Ica. Mitt i centrum. Ja. Det var nämligen en gå street så här som du ser. Man kan gå. Fan, är det verkligen den eller? Jag känner inte igen mig riktigt så här, men måste ju vara här någonstans. Det är en stort jävla grej också. Vi stämmer på kartan eller? Ja, letar till Ica nu. Jag tar det kolgrill någonting. Det kan vara där även. Finns det någon Ica annars då? Det gör det ju fan inte. Det finns ju flera jävla restauranger här. Klart jag det, men jag tänkte att alltså, det finns mera grekiska restauranger. Och att jag har namn på väg också. Skyttarvägen. Fan inte hur den där centrumgatan går alltså. Det är det som är problemet. Jag hade du mer ställe va? Där har vi råd att skriva och zoom in som fan. Jag är inte bort start. Jag har inte rört mig. Jag är mitt emellan den vägen alltså. Det är typ där jag ställt mig, eller hur? Råd och skrillen och där, jag får 25 000 nu, eller hur? Ja, precis i kanten där. Där, jag vet inte hur mycket man ska stå. Jag fick 25 000. Jag hade trott att jag skulle fucka upp det. Vi kan vända längre ner. Okej. Okay. Jag fick fan. Kolla. Yes. Äntligen. Tack för att titta. Nu måste jag ta min katt och skrika. Fruktansvärt. Tack för mig. Hej, hej, hej.